morgon mina vänner och välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på en riktig favorit. Jag ska göra koreansk omelett. Och den är både stekt och ångad varav den blir så fluffig och härlig. Och dessutom blir den extra smakrik med några hemliga kryddor som jag har i. Och sen så kommer jag servera det här med ris och även en krämig härlig sås som är baserad på majonnäs och lite andra goda kryddor. Och sen så är det bara att lägga på lite annan garnityr. Och sen är det klart att servera. Så vi sätter helt enkelt igång. Jag gör själva såsen först för vi vill ju ha alla förberedelserna klara innan jag börjar på själva omeletten. Den här såsen smakar som million dollars men det är bara tre ingredienser. Majonnäs, sesamolja och gochujang. Och sesamolja ger en härlig nötighet. Och gochujangen som då är fermenterad chilipasta gör ju så att det både blir lite chilisting. Men så blir det den här otroligt goda umami-smaken som blir toppen i här. Nu ser såsen väldigt fin ut här. Så nu ska jag bara skära grönsakerna. Och det är inte så många utan det är själva gräslöken och salladslöken. Som jag kommer ha som garnityr ovanpå. Och som ger liksom extra smak till den här goda omeletten. Och så lite sån här manchesallad kommer jag också. Den ska ju inte skäras såklart. Men det gör ju så att det blir extra vackert att titta på. Det är också viktigt. Det här är inte den vanligaste omeletten hemma i stugorna tror jag. För i den här omeletten så finns det nämligen både soja och där är mirin och sake. Och då kanske en del av er undrar vad är mirin för någonting. Och det är helt enkelt ett risavkok eller en rissmakande vin från början. Men då där man har avalkoholiserat det. Så att det mest sött smakar lite ris. Och sen så finns det också sake i här. Och saken den är ju ett japanskt risvin. Hittar man inte det så kan man använda sig om man har en liten slatt vin kvar ifrån helgen. Kanske som är vitt så kan man ha i det istället. Och har man inte det så kan man ta några droppa risvinäger. Det funkar också. Och sen så gör ju sojan att den här omelettsmeten den blir lite brun. Men ni kommer se att den kommer ändra i färg sen när den går i pannan. Den här omeletten den går väldigt snabbt att göra. Och det är bara några få små tricks. Och det man först behöver är lite olja i pannan. Sen så ska jag i med den här äggsmeten i här. Ska vi se. Lyssna nu. Härligt ljud eller hur? Nu så ska den bara få precis stelna i botten och när man ser att den precis börjar stelna som den gör nu så gör man helt enkelt så att man lyfter lite här på kanten så och så häller man i vatten där och vatten på andra sidan och när det är gjort så är det snabbt på med locket. Och nu så ska den ånga och bli stekt så den blir både ångad och stekt och det är själva ångningen som gör så att den blir sådär fluffig och härlig. Nu är detta redo att bara huggas in på och receptet på denna enkla supersmarriga rätt hittar ni på köket.se. Så lycka till, hejdå!